morgon! Jag vill bara först börja med att tacka för all fantastisk feedback på min förra video. Jag vet att jag tog upp ett känsligt ämne och vill fortfarande inte skapa en debatt kring det, men allt det här med att resa utan vaccin. Så jag vill bara säga tack och att jag är så tacksam att jag har följare som respekterar mina val och jag respekterar alla andras val. Så jag ville bara säga tack, och sen även tack för den fantastiska feedbacken jag har fått av att jag har bytt till svenska. Som ni hör, jag kommer fortsätta göra videos på svenska då majoriteten av er nu för tiden faktiskt är svenskar, och jag kommer hålla det så, men jag kommer ha allting på engelsk text. Alltså det har ju typ varit världens storm här, så att det har liksom inte varit så himla roligt vanlife senaste veckan, om jag ska vara ärlig, eller senaste dagarna. Och det ska typ fortsätta. Så i norra så har det varit hagel och snö. Här är det typ inte översvämning, men alltså det brukar vara tomt liksom när man går över en bro här med vatten. Det brukar bara vara lite, det bara forsar. Så det ska bli intressant att se vad som händer kommande veckan, för det är nämligen så att 2 tjejkompisar till mig kommer ner och ska låna Andreas van. Så att ja, jag hoppas verkligen på lite bättre väder. Men jag ville bara börja med att säga tack medan jag brygger mitt kaffe. Och ja, nu kör vi! Okej, så idag är dagen. Jag och Elena har precis druckit kaffe. You have absolutely no idea what I'm saying. I understood you said I was drinking coffee. Oh, you're Swedish. Dricker kaffe. Dricker kaffe. Och nu ska jag åka till flygplatsen och möta upp Anna och Julia som ska få testa på vanlife en vecka. I wonder if that was my cab. No, probably not. Det ska bli jätteintressant att se hur de ska klara en vecka vanlife i dåligt väder, men stormen har halvt kommit hit. We're kind of doing okay with the storm, right? It's just a little bit windy here. It's a bit cold and windy, but Yeah. Men ja, så nu ska jag packa ihop och sen så ska jag åka och möta dem. Det ska bli skitkul. Alltså jag skojar inte. Det där var min taxi som åkte förbi. Och så ser jag att de har ringt. Alltså innan den åkte förbi så var det 5 minuter sedan jag ringde. Och de bara så, ja men det tar 5 minuter. Jag bara okej. Och då säger de att den har stått och väntat i typ 10 minuter. Och att jag måste betala 5 euro extra om de ska skicka en ny. Jag bara aldrig i livet. Så nu har jag liksom fejkat och ringt samma nummer. För det är liksom de enda som typ svarar i Palma på taxi. Och sagt att det är någon annan, och de är skitmisstänksamma och bara vad är ditt namn? Jag bara tog mitt andra namn. Ja, jag vet inte. Det är så jävla kallt. Jag står här ute och fryser. Andreas sa en sak igår som fick mig att så här, få förhoppning på att han skulle komma. Och jag vill inte hoppas på det, för då kommer jag bli besviken. Men nu svarade liksom Anna och Julia och Andreas typ exakt samtidigt på meddelande. Och jag bara så här. Han kanske är på det här flyget. Jag tror inte det dock. Eller jag hoppas, fast jag hoppas inte. Det är som ett barn. Okej, nu jävlar får vi se om vi hittar dem.
Jag är typ jättenervös. Jag vet inte varför. Det är för att jag kanske hoppas på en resa. Det är så konstig känsla för att jag vill inte hoppas för att inte bli besviken. Men, ja. Jag visste det! Kom de också eller? Nej, de kom hem! De kommer inte. Det är bara jag. Jag tänkte säga, men de kommer. Men jag tänkte så att du kommer nog också. Nej. Någon var så för. Jag är full. Jag känner att det luktar sprit. Jag har åkt direkt från krogen till Arlanda. Nej, krogen? Var ni ute på krogen? Alltså när vi var på krogen så var vi på efterfest. Och sen bara, alltså Ante, nu måste vi åka hem. Han bara, okej. Men nu måste vi åka hem. Så då åkte vi hem. Jag bara ut ur taxi. Jag kan inte åka sak när jag är full. Spydde upp, hämta väskan. Och så typ låna det här av Ante för att jag skulle kunna maskera mig för dig. Och så bara in i samma taxi som hade jag åkt från Uppsala med. Och jag bara, nu är jag klar, nu kör vi till Arlanda. Men nu, jag måste sova. Han bara, det är lugnt, jag förstår dig. Och han bara, prova ett tuggummi också. Okej. Så jävla bra. Ja. Älskling. Så jag har inte sovit på hela kvällen. Okej. If I could run with you, and from what I have heard, you do the same thing too. I wanna say forever, we could be good together. Guess misery loves company. Better too late than never. You know we could do better, so take a chance and run with me. Everywhere we go, we turn to paradise. All I know is that I need you in my life. Let me show you how it feels to roll the dice. You know you want it, just say the word. Everywhere we go, we turn to paradise. All I know is that I need you in my life. Jag gillar att sitta här nu. Jag tycker det är fantastiskt. Slipper köra. Ja, jag kan bara njuta av utsikten och av dig och ja, massor. Jag bara kan för en gångs skull bara få slappna av lite. Helt fantastiskt. Jag längtar tills vi har en bil en dag. Oj, nu ska vi upp här. Ja, nu jävlar. Det här är bra med automatlåda. Man behöver inte vara orolig att den liksom förstörs. Oj, hon körde på den där jättestenen där. That's a rock. Everything just opens and everything just fell out. We just talked about that. We were like, we hope she secured everything in her van. How did you miss that? That's like a small mountain. Is
actually really nice. But you need some help, or Should we turn around maybe to get like The back door view. backdoor view? I don't know. Maybe If we have the side door towards the ocean and the back door towards the ocean, we can do that as well. So if you just like drive in. Eller jag kan prata svenska nu. Oj, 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 it's a bumpy ride. I love it. That's good. Är du kocken, älskling? Ja, jag försöker i alla fall. Vilken fin utsikt det är där i spegeln. Vi får se hur ett pro lagar pannkakor. Nästa. Alltså så fint. I was lost in a city dream, and I was at home again beside the stream. Then you walked past me, and you saw me and smiled. I will never forget the first time when I saw you. I thought I lost my mind. Blue and faded was blown away. Har inte vi hittat en mysig plats? Alltså vi har hittat en så sjukt mysig plats. Och det här är liksom, det här är det vi lever för. Alltså hitta såna här platser är ju, det är liksom som magi varenda gång. Nu har vi varit, det här är vår andra natt här, vi skulle bara stannat en, men det var så mysigt så vi stannade en till. Alltså det är så vackert, och ön som är här ute kallas för Isla Dragonera, which is the Dragon Island, eller drakön. Drakön. För den ser ut som en drake. Det har sina skäl, ja. Ja, det är jättemysigt. Alltså det här är så vackert. Vi har haft så många som har kommit förbi och bara oh my god, what a view you guys have. La. Så jävla mysigt. Igår satt jag här ute och drack rödvin och det var supermysigt. Ja, det kan bli en favorit i repris. Kanske. Nu ska vi se, vi är i Sant Elm.
Och vi gick ner till byn idag och det var jättemysigt, men det måste vara röda för allt var stängt. Och imorgon är vår sista dag ihop och sen åker du igen. En vecka kurs. Sen är jag tillbaka igen för typ 10 dagar. Det är bra. Det är i alla fall någonting. Ja. Jag har tagit lite semester nu när han kom hit och överraskade mig. Så vi bara njuter och vi bara är. Och det ska vi fortsätta med. Och nu ska vi njuta av den här fantastiska solnedgången. I would walk 1,000 miles just to see you. I hope you'll always be around, even if I fail. You are like a summer breeze that I must inhale. Is it possible for us to feel this way forever? I hope you'll always be around, even if I fail. You are like a summer breeze that I must inhale. Is it possible for us to feel this way forever? Loving you has never felt right. Jaha hörni, en gång så var man ensam. Nu har Andreas åkt igen. Elena har åkt. Jag ska laga mat samtidigt. Pappa kommer ju för sig idag. Men jag ska faktiskt, för att även mina andra vänner åker imorgon till Mexiko. Så jag ska flytta in i deras hus och vara hundvakt i 2 veckor. Så att när Andreas kommer tillbaka om 10 dagar, då är vi med hund i några dagar. Vilket jag tycker är helt fantastiskt. Så att ja, sista kvällen här nere vid stranden. Sen får vi se om jag bor i huset hos dem hela tiden eller om jag tar med hunden på lite äventyr i Värnen. Vilket hade varit jättemysigt. Han älskar att åka bil så det är inga problem. Nu håller jag bara på att säkra bilen och sen så ska jag åka upp till där vi har Andreas van parkerad, bra svenska. För där är det ett hus och en hund som väntar på mig. Så mina kompisar har redan lämnat, de åkte jättetidigt i morse så jag sa att jag skulle åka upp så fort jag vaknar så att hunden är ensam så länge. Så att ja, nu ska jag bli med hund och hus ett tag så det ska bli jättemysigt. Här står de. Båda 2. Vi ser om det är någon liten glad vovve hemma då. Ja! Vovve! Och så fick jag mitt favoritvin. Alltså de är ju för söta. Har ni inte druckit det här vinet? Det går att beställa på Systembolaget i Sverige. Så är det här ett måste att dricka. Det är lokalt vin från Mallorca. Det är mitt absoluta favoritvin genom tiderna. Den ska vi dock inte dricka nu, men nu ska vi på promenad, mysa av den här dagen och nästa vecka så får ni följa med mig i en typisk dag i vanlife. Jag vet att det är många av er som har frågat. Hur ser allting ut? Hur funkar det? Kan du visa liksom mer av hur en dag ser ut? Så det kommer vi gå in mycket djupare på nästa vecka. Så vi ses då!